Tack, herr talman. Pandemilagen ger regeringen långtgående möjligheter att göra inskränkningar i näringsfriheten genom att stänga ner restauranger, gallerior och köpcentrum. Med anledning av det har regeringen aviserat ett så kallat nedstängningsstöd som ska kompensera företagen fullt ut för fasta kostnader i händelse av nedstängning. Och det är ett välkommet besked, men frågan är om stödet kommer att omfatta personalkostnader som normalt sett är den största budgetposten i ett företags verksamhet. Det går såklart att permittera personal istället, men det blir ju lite märkligt om arbetsplatsen är nedstängd. Om man förbjuds från att gå till jobbet, vilka kunder är det då man ska klippa eller vilka gäster är det då man ska servera resterande delen av tiden? Och när kommer stödet? Det är berättigade frågor som företagen nu ställer. Kommer nedstängningsstödet att omfatta personalkostnader är min fråga till finansministern. Tack, finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Herr talman, självklart är det viktigt att är det så att vi genomför en mer omfattande nedstängning så ska det naturligtvis också finnas ett särskilt stöd för det. Sen tidigare har vi ju de mycket omfattande stöden med möjlighet till korttidspermittering på 80%. Den finns naturligtvis också för företag som stängs ner. Vi har därutöver möjlighet att få 90% av sina fasta kostnader täckta. De diskussioner som vi nu kommer att föra med kommissionen med anledning av det nya nedstängningsstödet är ju inte ännu inte färdiga. Men där kommer vi gå fram med förslag att man ska kunna få stöd till 100%. Vi återstår alltså att se om vi kommer fram hela vägen med det genom EU-kommissionen. Så det kommer vi återkomma till, men det kommer ju vara regeringsambition. Sen exakt hur det kommer utformas, det kommer vi då att kunna återkomma till efter att vi haft diskussionen med kommissionen. Men som jag har sagt under hela den här perioden, vi är alltid öppna för att diskutera om man ska justera eller förändra några åtgärder. Och jag är naturligtvis beredd att diskutera det med andra partier.